Hej allesammans och välkomna till Vision Sverige. Våran liveprogram som vi sänder ifrån Norrköping ikväll. Det är en glädje att vi växer som en kristen tv-mediaorganisation. Och vi växer med nya stationer och det här är våran senaste station och den är alltså i Norrköping. Vi har en kväll full med spännande gäster. Framförallt så vill vi bjuda in dig att möta Jesus Kristus här ikväll. Och jag skulle vilja börja att läsa ett ord för oss, att lägga en grund för den här kvällen. Bara för att presentera lite grann varför vi gör detta. Varför vi varje vecka sänder på tv på det här sättet och jobbar hårt för att nå ut med evangeliet. Och det är därför att vi har en grund någonstans och den är i Guds ord, den är i Jesus Kristus. Så jag vill börja med att läsa ett ord. Och jag ska läsa här ifrån Johannes evangeliets första kapitel. I begynnelsen var ordet och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Genom honom har allt blivit till och utan honom har inget blivit till som är till. I honom var liv och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Och det är det som vi vill presentera. Vi vill presentera det här ljuset. Det här ljuset som varje kristen människa som har tagit emot Jesus fått erfara. Att vi har gått från mörker till ljus, från död till liv. Därför att han är livet. Jesus är livet och han är ljuset. Jag tycker en sån bra bild också i det arbete som vi gör, det arbete som vi utför. Att vi vill vara en lampa eller en fyr i den här världen som bara pulserar ut det här underbara ljuset som vi får utifrån Jesus Kristus. När jag läste det bibelordet idag så kom jag att tänka på när jag var yngre. När jag var en liten pojk och jag brukade åka och hälsa på min farmor som bodde i Östergötland och hade en gård här i Östergötland. Och jag brukade ta bussen dit och ibland var det väldigt mörkt när jag klev av den här bussen och skulle gå den här korta lilla biten upp till farmors gård. Ute på landet som ni vet på svensk höst och svensk vinter så är det ganska mörkt. Och på landet finns det inga gatlampor som visar vägen. Utan när man klev av bussen och den åkte iväg så var det som att man fick känna lite med foten för att man skulle hitta vägen fram. Men det som var en tröst för mig när jag gick av den här bussen, det var att jag visste att min farmor, hon heter Jessie förresten, hon är i himlen nu, en underbar människa, hon tände alltid ytterlampan. Så även om det var en kilometer att gå i det här mörkret så satte jag fokus på den här ytterlampan som lös. Och en lampa är inte speciellt stor, men det var tillräckligt för mig att hitta vägen hem till hennes hus mitt i natten där. Och det är lite grann på det sättet som jag vill bara kunna beskriva vad Vision Sverige är och vad vi gör och vad vi vill göra. Vi vill vara med och sprida det här ljuset. Vi vill vara med och peka på Jesus Kristus som är ljuset. Vi läste det här precis. Han är livet. Och vi önskar att du ska få upptäcka Jesus, att du ska få upptäcka det liv som han har för dig. Och på den vägen som du vandrar så vill han vara just ljuset på din stig, på din väg. Som sagt, vi har många underbara gäster här ikväll. Och jag vill inte hålla er tillbaka för länge här nu utan vi ska gå vidare i våra program. Men innan vi går till vår första gäst så ska vi få lyssna till en lovsång. Så ta till det här ordet just nu att Jesus han är ljuset, han är livet och han vill vara ljuset i ditt liv. Så är vi strax tillbaka efter den här sången. Så där är jag välkomna tillbaka till våran sändning här från Norrköping ikväll. Live i 3 timmar ifrån Norrköping. Det är en glädje att få sitta i den här studion. Den är ny och vi är så tacksamma för alla som varit med och gett in och stöttat oss för att kunna starta igång den här studion. Vi har en längtan att inte bara sända från storstäderna utan också nå ut mer lokalt. Att människor som bor i den här bygden ska också kunna få möjligheten att vara med och dela med sig av vad Jesus har gjort i deras liv. Och ikväll så har jag min första gäst här som är Ingvar Holmberg.
Välkommen Ingvar. Tack för att jag får vara med. Stor förmån. Det är en stor förmån för oss, en glädje för oss att få lära känna dig bättre. Vi har ju talat om dig på olika sätt innan. Men jag tänkte att du själv här i början skulle kunna få presentera dig lite grann. Vem är Ingvar? Jag är ju starkt förknippad med Norrköping och Pingstkyrkan därför att min farfar David flyttade hit från Tumba 1908 och började som snickare här, nyandedöpt baptist, och brann av att vinna människor för Jesus och sprida budskapet om den heliga ande. Underbart. Och han hade några svåra år, men 1921 så var han med i en grupp som bildade Sionförsamlingen, Pingstförsamlingen. Och han var äldste i den församlingen tills han dog på hösten 67. Och en av hans söner, Agne, min pappa, var missionär i Kina och i Indien i hela sitt vuxna liv. Och jag har också så att säga varit förkunnare i hela mitt vuxna liv. Så att och varit borta 45 år från Norrköping. Min fru Birgitta är också född här och vi gifte oss 68. Och då hade jag börjat som ung predikantlärling. Jag hade inte någon bibelteologisk utbildning bakom mig, utan bara gymnasium och ett intensivt år på militära tolkskolan där jag läste ryska också på universitetet ett år. Och kom tillbaka hit och jobbade som lärarvikarie i engelska och franska en termin. Och fick sen komma som lärling till Gävle Pingstkyrka. Och så blev det början på ett helt livs förkunnelsetjänst som pingstpredikant och sångledare och sångare och missionär i Indien. Och i massor med år har jag varit i de ryskspråkiga länderna eftersom jag har lärt mig ryska bättre och bättre och kan predika och sjunga på ryska och så. Så att det har ju varit en stor rikedom i mitt liv att få kontakterna där. Och så för 9 år sedan efter pensionen så flyttade vi hem hit till Norrköping igen och är tillbaka i våran ungdomsförsamling i Pingstkyrkan och hjälper till som frivilligarbetare där och trivs jättebra i vår gamla stad. Hur kom det sig att ni kom tillbaka till Norrköping? Ja, vi hade trivs också väldigt bra i Strängnäs. Så vi funderade på Strängnäs, vi funderade på Norrköping och vi var ganska flexibla. Vi visste inte om vi skulle trivas. Men i Strängnäs var det svårt att hitta en hyreslägenhet. Vi hade bestämt oss för att sälja hus och hyra och ha det enklare på så sätt. Och i Strängnäs, när vi tittade på nätet, så fanns det inga lägenheter. Och just då i Norrköping fanns det massor med lägenheter. Och första lägenheten vi tittade på, den tog vi. Den kändes rätt. Ja. Det var rätt tid och rätt plats. Ja, vi är inte kloka riktigt. Man ska ju helst titta och vraka och välja i månader, men vi fastnade för den första. Ja, men känns det rätt, så varför vänta? Det finns en kul detalj. Ja. Min mamma och pappa, efter pensionen, så bodde de i Vilbergen, som stadsdelen heter och som Norrköpingsborna känner till. Det ligger nära sjukhuset. Och en av de sista gångerna jag gick ut med min mamma, hon dog när hon var 92 år. Hon var änka i många, många år, 16 år efter att pappa dog. Då gick vi utanför hennes hus och hon hade sin röda kappa på sig, sin rullator, och jag tog en bild på henne. Och sen när vi flyttade hit, vi hade inte alls bestämt oss var vi skulle bo efter pensionen då. När vi hade skaffat lägenheten här och så tittade jag på gamla bilder och då ser jag en bild på där jag har mamma och så har jag vår lägenhet och balkongen bakom henne i fokus. Och då nästan frös jag. Det var ingen märkvärdig grej, men visst var det festligt, ja, det var att festligt. Innan vi ens visste vi skulle bo i Norrköping så tog jag en bild på lägenheten, ja. Av en händelse. Så att vi trivs bra. Ibland kan det vara så att Gud bekräftar på sådana här roliga sätt. Det kan det nog vara. Det märks att du har haft ett rikt liv. Många erfarenheter och du har tjänat Gud på olika sätt. Men
Hur blev Ingvar frälst? Hur mötte du Gud? Ja, och jag har ju alltid trott på Gud och att Jesus finns. Sen var jag väldigt bråkig i min barndom och tidiga ungdom. Och var inte alls Guds bästa barn på så sätt. Och jag kanske hade några år i tonåren där jag inte var säker på att jag ville så här leva som en kristen människa. Men så kom jag som 14-åring hem till Sverige efter att ha gått i internatskola i Indien. Och bott där i ganska många år som barn. Och kom med i Pingstkyrkans ungdomsarbete och blev döpt som 14-åring 1961 på valborgsmässoafton. Och så där, det var ju ändå ett beslut. Så att jag har inget sånt här frälsningstillfälle som de flesta, kanske många människor har. Men för mig är Jesus bara, det är som en vän och en frälsare. Och jag kan säga att jag är mycket mer övertygad efter ett långt liv tillsammans med honom. Och han är viktig för mig och det finns inga tvivel på Jesus. Utan även om jag inte har någon frälsningsdag så vet jag att han är den viktigaste personen för mig. Mm. Det märks när jag pratar med dig hur det liksom kommer ur dig, den här glädjen om Jesus. Men hur har det format ditt liv, din kristna tro, tycker du? Det var så här att när jag hade varit det här året i militärtjänsten på tolkskolan i Uppsala så kom jag hem och jobbade som lärarvikarie. Jag hade lite planer på att antingen bli diplomat eller bli professionell tolk eller någonting inom musik, för det var ju mina intressen. Resor, det var ju någonting som var viktigt för mig. Men då den hösten så kände jag bara en slags inre visshet att Gud nog ville att jag skulle bli förkunnare, predikant. Och det intressanta är att fast jag beundrar min pappa som missionär och predikant, och så hade jag aldrig tänkt tanken att jag skulle jobba med det. Men när jag kände liksom den vissheten så jag blev bara glad. Och det ledde också till att jag sökte mig närmare Gud. Jag blev uppfylld med den heliga ande och fick tala i tungor som jag inte hade gjort förut. Och mina pastorer i Pingstkyrkan berättade det här för. Och de hjälpte mig och var öppna för att jag skulle gå ut som lärling då. Jag hade ju inte någon bibelskola utbildning. Så att jag upplevde bara en sån stor glädje. Min gamle kristendomslärare som heter Karleberg. Jag var faktiskt, jag var väldigt klyftig när jag var ung. Det är säkert borta det mesta nu. Men jag hade väldigt bra betyg i skolan. Och när han fick höra då att jag skulle bli pingstevangelist som man sa på den tiden. Då, men du ska ju utbilda dig, sa han med nästan gråtig stämma. Du har ju så lätt för det. Och han förstod inte att jag tyckte att det var en fantastisk förmån att jag skulle, fast jag inte hade någon utbildning för det, få vara ute och berätta om Jesus och predika och hjälpa människor hitta tron. Jag kände mig oerhört privilegierad och han tyckte att jag bytte ner mig. Men det gjorde du inte. Nej. Absolut inte. Och när jag ser tillbaka nu som 75 år gammal, vilket liv jag har fått leva. Jag har genom de här sakerna som ändå jag var intresserad av, sången och musiken, genom att jag hade lätt för engelska och hade pratat mycket engelska i min barn och ungdom. Jag har fått tolka många av de mest kända predikanterna i världen och så vidare. Alltså jag har fått träffa så mycket intressanta människor. Jag har fått resa i Indien och i flera andra länder. Jag har rest mycket i det gamla Sovjetväldet och träffat sådana här människor som har suttit 25 år i fångläger och man når dem inte till knäna, tycker man som andlig person. Men ändå har jag känt att jag får vara den jag är. Och jag har tjabbat med dem när de har haft syn på vem som kommer till himlen. Och de har haft saker som jag tyckte var rena villfarelsen. Och alltså man kan ha respekt för andras andlighet.
Men man måste ändå vara sig själv och vara trogen sin egen övertygelse, vem Jesus är och vad Bibeln säger. Så att jag har levt ett fantastiskt liv. Verkligen. Det är intressant här också att du som barn också bodde utomlands tillsammans med dina föräldrar. Kina och Indien. Ja, Kina minns jag inte, för jag var några månader gammal när vi kom. Jag brukar säga på skoj att jag föddes i Peking och så får jag ut till Kina när jag var 9 månader. Och då tittar de lite frågor. Men Peking kallar man ju Norrköping för. Det visste väl du som har bott här. Jo. Men Kina minns jag inte, för det var bara 2 år där. Och sen kom Mao Zedongs revolution 49 och han körde ut alla missionärer. Och då hade min pappa under andra världskriget, måste han fly över. Och då var han i Indien ett helt år innan han kunde ta sig hem till Sverige. Han var ju ungkar och missionär då. Så att det var naturligt för vår familj att fortsätta till Indien när inte Kina var öppet längre. Så Indien var i mitt hemland. Och efteråt har jag förstått hur mycket gratis jag har fått av att vara i ett mångkulturellt samhälle. När jag var barn pratade jag lite tamil med lekkamrater. Och när jag sen kom till skolan, som svenska skolan, så var ju svenska utbildningsspråket. Men jag pratade engelska, vi umgicks på engelska. Och på skolan var det människor från Alliansmissionen, Svenska kyrkan, baptisterna, pingstvänner. Och jag fick liksom från 6 års ålder känna att alla kristna är kristna. Det var inte så mycket på 50-60-talet att man accepterade varandra inom samfunden. Men jag mötte de här mina skolkamraters barn som var missionärer inom Svenska kyrkan eller Missionsförbundet eller baptisterna. Och det var ju underbara människor som kände Gud och som hade andakter med oss. Och jag fick det här med olika kulturer, att umgås med folk. Jag fick så mycket gratis, va? Nu är Sverige ett mångkulturellt samhälle där allting finns. Men jag fick det där med mig från barndomen. Både en ekumenisk självklarhet, att man kan umgås med andra kristna som går i en annan kyrka och tillber på annat sätt. Och också människor från andra kulturer. Kan du dra någon parallell på hur kristna lever ut sitt kristna liv i Sverige jämfört med till exempel Indien? Ja, just nu är det ju så här att i Indien är det väldigt svårt att vara kristen idag. Därför att enligt grundlagen så är Indien ett sekulärt samhälle där det är religionsfrihet. Men premiärministern är ju fanatisk hindu och har öppet sagt att han vill att Indien ska vara en hinduisk stat. Så att både kristna och muslimer är väldigt mobbade och motarbetade. I den stora delstat i Sydindien som heter Karnataka, med 70 miljoner invånare, där mina föräldrar arbetar, jag har också varit där en del, så har vi kontakt med en kristen rörelse där pastorerna numera är, alla kommer från hindubakgrund och deras medlemmar. På 60-talet, 70-talet, när jag var ute där något, också som missionär, så var de flesta i församlingen, det var små församlingar, de som hade kommit var namnkristna, många var inflyttade från mera kristna delstater som Kerala nere i Sydindien, ännu mer Sydindien. Och nu är det lagar som gör att de kristna riskerar fängelse och höga böter om de försöker omvända någon. Så att det är ett större pris att vara kristen i Indien. Mm. Och ändå är de här pastorerna och medlemmarna oerhört frimodiga. Jag tycker att jag måste skämmas. Men jag kanske, ja, jag går ut på stan och sjunger till min ukulele. Ja. Men jag är ingen baddare på att prata med folk sådär. Nej, men det är kanske deras hängivenhet till Jesus som lyser igenom på något sätt, oavsett omständighet eller om det är förtryck. Ja, det kanske också är så här att ju trängre det blir för kristna människor, det är som att det är på något sätt
fostrar kanske fram en större frimodighet och man känner att tron blir mer värdefull för en. Och jag tror inte att man föds till att vara en troshjälte eller en martyr, men jag tror att när omständigheterna leder till att man hamnar i det, då reser vi på oss. Absolut. Och då stiger vi fram. Jag tror att det är så. Gud hjälper oss. Vi ska strax gå till en och lyssna på en av dina sånger som du har skrivit och spelat in. Men någonting som jag uppskattar och talar, till exempel, jag pratade med min farmor när hon var vid livet. Jag hade en morbror som också var missionär på Papua Nya Guinea. Jag älskar att prata med honom. Ibland känns det som att i våran generation idag att man saknar någon typ av andliga fäder ibland som har gått före och har ett längre liv med Jesus och kan dela med sig mycket av visdom. Hur har du upplevt det i ditt liv att ha haft andliga fäder på det sättet? Ja, verkligen. Dels naturligtvis min pappa och min mamma. Min mamma, hon såg sig inte som missionär utan som missionärshustru, men hennes böner och hennes varma kristendom har ju präglat mig lika mycket som min pappa som var predikant och bibellärare och missionär och grundade församlingar. Och sen tycker jag att när jag fick komma som ung lärling och möta så att säga pastorer som var 20-30 år äldre än jag och sitta med dem och lära, det var ju ett lärlingssystem i Pingströrelsen där man fick plugga själv och läsa och praktisera och växa in i uppgifterna. Och flera av dem där har ju betytt jättemycket för min andliga tillväxt. Och sen tycker jag att när man arbetar som pastor eller predikant i en församling så möter man ju bönemänniskorna i församlingen. Man möter de som har gjort stora upplevelser med Gud, som har gått igenom svåra saker och där har man ju den där genklang, den där resonansbotten som du pratar om. Och så jag känner mig väldigt privilegierad. Jag tycker det finns många både pastorer och medlemmar i församlingen, enkla och ibland välutbildade, men människor som har starka upplevelser och starka erfarenheter och som visar trohet. Trohet har blivit mer och mer viktigt för mig, tycker jag, under årens lopp. Och det är kanske ett ord som den här dagens generation inte kan relatera till riktigt. Kanske just trohet, att hålla samman om man tittar på relationer, om man tittar på äktenskap. Eller trohet till Gud i sin trosvandring. Man kanske har en period i livet där man är hängiven och man är aktiv. Och sen så av livets bekymmer så kanske man kommer bort. Ja, det här, Henrik, är någonting som jag har tänkt mycket på. Jag har under alla de här åren så har jag snuddat vid och samarbetat med begåvade, fantastiska Herrens tjänare, kvinnor och män, som har varit så brinnande, de har varit så radikala, de har varit så tända. Men sen efter några år, då bara försvinner de iväg till något annat, va? Och jag tycker ibland att det har inte blivit så förskräckligt mycket resultat. Men jag tror det finns ett värde i att jag har i alla fall hållit på i 50 år. Utan uppehåll, med att liksom försöka i alla fall. Va? Paulus säger på ett ställe, när vi nu vet vad det är att frukta Gud, så försöker vi vinna människor. Man kan inte lova att vinna människor, man kan försöka. Man kan inte garantera att man ska göra mycket för Gud, men man kan försöka, man kan hålla på. Jag tror att vi måste förstå vikten av att ha trosfäder som också kan hjälpa och uppmuntra en när man, som sagt, man kanske är ivrig för Jesus och ivrig i början av sin trosvandring och sen kanske man möter saker i livet som gör att man, ja, att man är besviken eller det är trötthet eller man har gått igenom tuffa saker och man kommer bort ifrån den här troheten att hålla ut. Och då kan trosfäderna finnas där. Ja. Jo, men vi har vandrat men där. Men också den andra sidan. Ja. Att vi
ser på andra med och uppmuntrar. Mm. Att vi är uppmuntrare. Barnabas, han var tröstens son. Han såg Saulus. Han såg Markus. Han var inte angelägen om att själv stråla och skina och vara i centrum. Men han försökte hjälpa andra in. Så att även vi måste ju alltid se på de som är lite yngre än oss i erfarenhet och tron. Och heja på dem. Det är jätteviktigt. Jag gillar det du sa där, att vi hjälper människor in. Ja. Alltså att vi försöker hjälpa människor fram till Jesus. Ja. Underbart, Ingvar. Vi ska gå vidare i vårt program här och vi ska få glädjen att lyssna till en av Ingvars sånger. Och vi kommer fortsätta detta samtal med Ingvar när vi kommer tillbaka efter den här sången. Så stanna kvar, gå ingenstans. Välkomna tillbaka. Jag sitter här tillsammans med min gäst Ingvar Holmberg. Jag har ett fantastiskt trevligt samtal med honom. Och vi ska återgå till det. Ingvar, tack för din fina sång som vi fick dela med oss av här idag. Det är underbart att få lyssna till din bakgrund, din barndom, hur du mötte Jesus och hur du har vandrat genom livet och ett rikt liv som du delar med dig så fint av här idag. Men hur delar du din tro idag aktivt? Det är så här, jag har så många saker jag är intresserad av. Jag älskar att predika, att berätta om Jesus. Och jag älskar att sitta med en människa och svara på frågor om tron och så vidare. Och, jag tycker det är väldigt intressant med smågrupper. Jag vurmar väldigt mycket för smågrupper i församlingen. Och nu är jag med i en konventionell bönegrupp som träffas en gång i månaden med gamla stötar i min egen ålder, och vi läser Bibeln och pratar och fikar. Och sen är jag med i två andra smågrupper där jag har alldeles nyomvända människor och vi läser Bibeln och förklara, och så det är fantastiskt. Och sen är jag väldigt intresserad av text och att skriva. Jag har ju skrivit väldigt mycket sånger, och det är ju ett sätt för mig att också förkunna. Och sen skriver jag dikter. Jag är en stor poet, men ingen storslagen poet. Jag tycker om att formulera mig på det sättet. Och sen är det så här att jag i rätt många år hållit på att göra lite videos. Och jag är inte någon tekniksnubbe där jag är intresserad av kan jobba en timme med övergång från en scen till en annan. Sånt struntar jag blankt i. Jag vill säga någonting och jag klipper ihop grejerna så att det bara ger ett budskap, va? Så det kan vara naturfilmer, det kan vara dikter, det kan vara sånger, det kan vara andakt och så vidare. Men jag tycker mycket om att skriva, och jag tänkte, jag känner en väldig glädje i naturen och i Gud och i livet. Och, jag menar, livet, det händer ju hela tiden grejer man kan skratta åt, va? Skratta inte liksom sardoniskt, men bara av glädje. Mm. Och här om året så skrev jag en dikt på Öland, det är en semestervecka. Och norra Öland, jag försöker bada i havet varje dag när jag har chans till det. Korta dopp om det inte är så varmt. Men här skrev jag en dikt på norra Öland, Bubblande livsglädje, den passar in i det här som jag känner. Bubblande livsglädje och tacksamhet och ögon sprängfyllda av allt det vackra. Den ljusblå sommarhimlen, det kristallklara 15-gradiga havsvattnet som jag nyss tog ett kort dopp i. Strandgräsets strån som vajar framför horisontlinjen av öppet vatten. Och runt mina sandiga fötter det myllrande livet med tusentals små gula ängsblommor. Kanske är det gulmåra i miniformat. Och nästan lika många lila, myntadoftande miniatyrblommor. Marken här vid havet på norra Öland är visserligen karg och mager,
men fylld av jublande, myllrande, njutande liv i den korta nordiska sommaren. Skulle inte jag, även om jag tillhör Moder Jords mest otacksamma och missnöjda livsform, skulle inte jag ha bubblande livsglädje och tacksamhet? Så fint, Ivar. Det är faktiskt sant som du säger. Jag är likadan själv där, att jag kan bara gå till garaget jag hemma där jag bor. Så passerar jag genom våran trädgård med lite äppelträd och sen buskarna på vägen. Ja. Speciellt nu på försommaren när det blommar lite grann också. Äppelblom, ja, finns det något äppelblom vackrare? Jag har två fina äppelträd i trädgården som blommade här fullt med vita blommor. Och varje morgon så öppnar jag dörren så här, så tittar jag på dem och bara känner Gud. Ja, där. Precis. Och man hör fåglarna kvittrar och så ser man det här vackra. Och så sen man bara känner sån tacksamhet. Mm. Gud, du är så vacker. Alltså du är så underbar och du visar det så tydligt i din skapelse. Ja. Så jag personligen kan känna igen mig i din text där. Alltså jag finner så mycket glädje i bara att vara ute i Guds skapelse på något sätt. Det finns ju det här bibelordet som talar om att Guds skapelse visar om hans existens. Ja. Det finns ju nästan ingen bättre predikan än att gå ut i Guds vackra natur. Underbart, Ingvar. Sen så du både skriver, du sjunger. Vad är det med du gör? Ja. Det är lite så där, jag får lite känsla av psalmisten när jag pratar med dig här, lite David. Nej, men jag älskar till exempel lovsång och jag älskar att tonsätta bibeltexter. Mm. Mycket från Saltaren. Jag har skrivit väldigt mycket sånger. En del är slitstarka och bra, en del är väl inte så riktigt bra. Men jag tycker väldigt mycket om att just hylla Gud med sånger och musiken. Så att, för mig är det viktigt. Mm. Och så pratar du också i radio, vad jag förstår också. Ja, det är så här att på 70- och 80-talet så var ju det här med närradion väldigt, väldigt stort. Och nästan i varenda buske i någon församling så fanns det närradio. Precis, det gjorde det. Och sen tyvärr så har det där har ju gått över. Och nu är det några få tappra församlingar som håller på. Men Norrköpings pingstkyrka är en av dem. Så att jag gör varje vecka i större delen av året. Nu har jag semester några veckor från det. Gör jag två entimmars egna program som jag fyller själv helt med musik och prat och texter. Och ibland intervjuer med folk och ibland läser jag högt ur någon bok och sådär. Så att det är ganska mycket jobb. Och så sitter jag någon gång i månaden också i ett sånt här magasinsprogram och där folk kan ringa in det. De gör tyvärr inte det mycket, men... Så att jag är ganska aktiv just i radion. Mm. Och sen jobbar jag mycket med, gör YouTube-videos då. Mm. Som en del ses har haft 50 besökare och någon har haft några hundra. Så att det är inte volymen som är Det är inte volymen som räknas. Men det finns där alla fall. Men i dina samtal till exempel när de ringer in på närradion eller samtal utifrån dina dikter, dina videos. Vad är det folk pratar om eller frågar om? Som sagt, till de här programmen i radion så kommer det inte mycket samtal. Alltså det är någon som har ett bönämne som vill ha hjälp och bön. Men när jag står på stan och sjunger, jag står kanske en halvtimme och bara sjunger Jesus sånger, mina egna och lite kända, de här som folk känner igen. Så skulle jag önskat att det var fler människor som liksom ville prata. Mm. Och på något sätt så känner jag att jag måste jobba vidare med det här. Och inte bara riva av min halvtimme men också sitta på en bänk och prata. Och visst händer det att man får ett gott samtal efter en sångstund. Och nu i onsdag så var det en sån här... Jag stod på Drottninggatan som är den gamla huvudgatan genom Norrköping där spårvagnen går. Och där finns det
vid de här stora affärs, ja, varuhusen så finns det också en liten park som heter Hörsalsparken, och där är en jättebra plats. Två spårvagnsplatser in på varje sidan och folk går förbi där. Och där stod jag en halvtimme i onsdags eftermiddag. Och då var det en sån här välsignad stund när jag bara kände att både gamla och unga gjorde tummen upp och filmade med sina mobiler och ställde frågor eller sjöng med. Och då fick jag ett par jättefina samtal med ungdomar. De hade tydligen haft skolavslutning i vanliga skolan just på onsdag eftermiddag. Så att klart, vanliga skolungdomar var ju så lyckliga så de tyckte väl allt var bra. Så de tyckte till och med min sång var bra. Men jag skulle önska att det blev mer samtal. Alltså att få... Jag var med om någonting som gjorde så ont. Ja, några år när jag flyttade tillbaka hit så hjälpte jag en liten pingstförsamling på slätten Östgöta. I Skänninge fanns det lite pingstkyrka. De var väldigt få medlemmar men behövde lite hjälp. Så i 4 år var jag deras pastor på 30-40%. Och jag hade varit där en kväll, hade ukulelen med mig på axeln. Kom med Östgötapendeln och så stannade jag, går av tåget och ska ta min buss hem. Och så är det 3 lite överfriskade unga vuxna som kommer och har en vinflaska i handen. Och hej, vem är du? Ja, jag är pastor och jag kommer därifrån. Vad kul, vad underbart. Åh, får vi prata med dig? Och jag var så lycklig, va? Och så ställde en av dem frågan, viger du homosexuella? Och jag tänkte, det finns 100 frågor. Om hur man ber, hur man kommer närmare Gud, hur man läser Bibeln, hur man tror. Som jag kan svara på så att du blir lycklig och vägledd. Varför ska du ställa den enda frågan där jag inte bara kan säga ja? Och jag försökte säga ja, jag har själv kontakt med folk som är homosexuella och det är inga problem för mig. Men jag kan inte viga homosexuella för mitt samvetes skull. Ha, då vände de på klack. Kom så går vi, sa de. Och så var det slut med det samtalet. Så det finns en smärta i att om folk ska ställa fråga så ställer de den frågan som är väldigt svår att svara på. Vi har så många saker vi skulle kunna säga om vi fick. Precis. Ja, ursäkta. Ja. Det här kom till mig nu när vi pratar om det. Du säger att du har din kompis ukulelen med dig ut på stan. Hur låter det? Jaha du, nu ska jag få chans att spela. Då kan jag spela, jag har skrivit väldigt många sånger. Men den här, den tycker folk om. Och det, den är ju skriven, tänkte jag, till kristna människor. Men det festliga är att folk på stan som inte går i kyrkan, de hajar till och gör tummen upp på den här sången. Det heter Halleluja i alla fall. Ofta går det snett. Det som vi ville, det blev inte rätt. Frågorna står kvar. Länge vi väntar på svar. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Luften den gick ur. Segern kom av sig min vanliga tur. Ändå vet jag det. Jesus min Herre är med. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Halleluja i alla fall.
Herren lever, Herren verkar, halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går, slutet ska bli gott. Kristus har segrat, hans seger vi fått, natten blir till dag. Där i hans solsken står jag, halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar, halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går, halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar, halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. En applåd här. Tack så mycket. Fint, Ingvar. Jag kommer att tänka på en annan sång när jag sitter och pratar med dig här, som heter Jag har en sång inom mig. Ja. I hjärtat en melodi. Ja, den älskar jag. Den sjunger jag ofta ute på stan. Ja. Roland Utvulds härliga sång. Precis. Men det känns verkligen som att du har en sång inom dig. I hjärtat en melodi. Vad är det? Ja, och det är väl så här. Jag menar att jag är nog rätt så okomplicerad. Jag är inte dum i huvudet, men jag kanske är ganska okomplicerad. Att jag har lätt för att hitta, se positivt och hitta möjligheter. Och jag har ett glatt temperament. Så att jag är så att säga glad på något sätt av naturen. Men sen är jag ju fullständigt övertygad om att det som är själva strängen och kärnan och källan i den glädjen, det är ju att Jesus finns i mig. Och han talar ju om att den som tror på mig, ur hans innersta ska en källa flyta fram. Och det står att en ström går fram vars flöden ger glädje åt Guds stad. Så att Bibeln beskriver på så många ställen om att gemenskap med Gud, det är som att ha en glädjekälla inom sig. Så jag har ju väldigt svårt att liksom sära på vad som är mänsklig glädje och att jag har lätt för att se positivt på saker och ting och är mer optimistisk än pessimistisk. Och ibland undrar jag, hur skulle jag vara om jag inte var kristen? Men jag kan inte säga det, för jag kan inte tänka mig att inte vara kristen. Jesus är liksom, han är A och O, som det står i Bibeln. Det är han som är källan, och därför tackar jag honom för livet, jag tackar honom för naturen, för relationer, för min familj, för mina vänner, för det liv jag får leva och att jag får vara så pass frisk som jag är. Alltså, det finns ju 100 saker att tacka för varenda dag. Och framförallt för att han är där. Mm. Och även om jag är stor, rund och runt ansikt och ser glad ut, så innebär ju inte det att jag har inte mött, att jag inte har mött motgångar. Eller att jag inte har mött svårigheter. För 11 år sedan i höst, så dog vår 42-årige son. Knall och fall. Sjönk ner på gatan utanför Rinkeby tunnelbana. Och han hade haft lunginflammation, varit sjuk, blivit bättre. Han skulle till sin älskade Stacken dataklubb på högskolan och tyckte att han orkade det. Hans hjärta stannade, och innan ambulanspersonalen kom efter ungefär 20 minuter så de kunde inte få igång hans hjärta, och man jobbade hela vägen till sjukhuset. Och så dagen därpå tidigt, klockan 5 på morgonen, står 2 uniformsklädda poliser från Eksjö, vi bodde i Vetlanda då, och säger: er son Magnus Holmberg lever inte längre. Och vi hade ju många dagar då det bara var smärta och tårar. Och så har åren gått och vi är igenom, vi är hela. Vi är inte bittra på något sätt. Vi känner att vi har gått igenom det här och vi är hela. Men jag berättar det här, jag berättar inte det här så ofta, men
Jag menar, man kan tro att en del människor aldrig har några bekymmer, va? Och så tänker man, han ser så glad och solig ut. Men alla människor har sin smärta och har sina problem. Men jag kan vittna om att till och med de där dagarna då min fru och jag bara satt i soffan och höll varandras händer och grät och det fanns inga ord. Så på något sätt så fanns det en slags glädje djupt inne i, inom mig ändå. Jag kan inte förklara det, men det är så. Man kan bara förklara det genom namnet Jesus. Ja, det är namnet Jesus. Och genom allt, för vi, precis som du säger, vi alla möter någon typ av utmaning eller sorg eller vad det kan vara för någonting. Men det goda och vittnesbördet är ju att Jesus finns där. Visst, visst. Ja. Och styrker oss och hjälper oss igenom och tar oss vid handen på något sätt. Han är god, våran far. Han är god, våran far. Verkligen. Vi ska gå till en sång här nu och efter den så kommer vi få lyssna lite till av Ingvar. Så var med en stund till, gå ingenstans, och nu lyssnar vi på den här sången. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige och vi sänder live ifrån Norrköping. Och jag har haft glädjen att sitta och samtala med Ingvar Holmberg. Och när vi går in här på det här lilla avsnittet av programmet, vad är det som ligger på ditt hjärta som du vill dela med dig till våra tittare här idag? Att följa Jesus. Att det vill jag ge till mig själv. Och till dig som redan är en kristen. Och dig som kanske funderar på att bli en kristen. Och jag tänkte avsluta. Jag tackar så jättemycket, Henrik, för att jag fick vara med här idag. Det var en stor, stor glädje för mig. Tack så mycket. Men jag vill gärna läsa en av mina dikter som heter Följ mig. Och som jag inspirerades av efter en text i Matteus 9. Där Jesus går förbi en tullman som heter Matteus. Och säger till honom, följ mig. Och karn reser sig upp och bara går efter Jesus. Följ mig. Är du redo att följa hans ryggtavla strax då han säger följ mig och går? Är du redo att släppa din filofax när han säger kom för nu är det dags. Nu ska vi sprida Guds rike och pax. Nu ska vi sprida Guds kärleksvår. Är du redo för ett maratonlopp genom livet att ge, inte få? Vill du bli hans lärjunge och passa upp för att sprida kärlek, tro och hopp? För att vara en del av Kristi kropp? Bra, och nu vill jag att du hör på. Gör dig då redo att se hans anletsdrag när ni går där tillsammans i bredd. Gör dig då redo att genast idag ha honom hemma hos dig ett slag, bland dina vänner, ditt arbetslag. Det passar bra, så var inte rädd. Den som ger ska få, så sant är det sagt. Den som tjänar är verkligen fri. Det som vi vid Herrens fötter har lagt blir förvandlat och rent av hans stora makt. Får glans av hans egen Kristusprakt. För nu finns han här inuti. Jag är redo att följa hans ryggtavla strax. När han säger, följ mig och går. Jag är redo att släppa min filofax när han säger, kom för nu är det dags. Nu ska vi sprida Guds rike och pax. Nu ska vi sprida Guds kärleks vår. Amen. Vilken underbar dikt. Tack. Verkligen. Den lyfter fram väldigt mycket om det här att följa Jesus. Mm. Det är kanske en sån här fråga i dagens samhälle som är lite kontroversiell. Lägga ner sin fax, lägga ner sin mobil. Inte bara titta på nyheterna hela tiden. Kanske inte ha en full almanacka där Jesus inte får plats. Mm. Alltså att följa någon, där är mer att man lägger ner någonting och tar upp någonting annat. Mm. Hur är det för dig? Ja, jag vill inte döma andra, men jag känner att
Det är viktigt idag att vi inte bara har Jesus som frälsare men har någon som Herre. För det står i Bibeln att om du bekänner Jesus som Herre och tror på honom. Och jag tror att vårt svenska individualistiska konsumenttänkande har nått oss kristna väldigt mycket. Så att vi går till den kyrka som serva mig. Vi kommer till Gud för han ska ge mig någonting. Och gudstjänsten och predikan ska ge mig. Men vi behöver göra Jesus till Herre. Mm. Där han är centrum. Och jag följer honom. Mm. Väldigt mycket. Där är kärnan. Mm. Och lycklig den som upptäcker det tycker jag bara. Mm. Absolut. Att lägga ner våra liv, precis som han la ner sitt liv för oss. Ja. Och att det är en glädje, precis som du representerar här ikväll. Hela ditt liv så har du på något sätt följt Jesus. Du har haft föräldrar som har följt honom. Du har blivit inspirerade av dem. Du har mött andra som du har tolkat eller varit med och tjänat på olika sätt. Och du har sett hur de har följt Jesus. Mm. Och det har också blivit ditt liv. Ja. Stämmer. Och det visar sig i dina böcker, dina dikter, det visar sig i din sång och din predikan. Underbart att få ha dig som gäst här hos oss ikväll, Ingvar. Verkligen. Tack så mycket för att du var med och delade detta med oss. Hoppas att vi kan få ha dig tillbaka framöver och komma och dela och sjunga för oss igen. Vi ska gå vidare här. Alldeles strax med våra nästa gäster som sitter och ivrigt och väntar att få komma in och dela vad Gud har lagt på sina hjärtan. Men jag skulle vilja tala till dig lite kort bara om att vara med och stötta den här kanalen Vision Sverige. Vi har fått lyssna till Ingvar här och se hur Jesus verkar i hans liv. Och det här vill vi vara med och förmedla. Vi vill förmedla och presentera att Jesus är verklig här idag och nu. Och han är intresserad av dig, han är intresserad av mig. Och han vill visa dig att han har en väg, han har ett hopp, han har en framtid för dig. Så vi ska gå vidare nu och ta upp ett offer för den här kvällens tv-program och sändningar. Var välsignad. Och ge utifrån vad ditt hjärta säger. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige. Och vi sänder live ifrån vår nya studio i Norrköping. En studio som ni har varit med och gett in till. Och vi är jättetacksamma för den gåva som du varit med och ge oss ikväll här. Så att vi kan också fortsätta att sända ut de goda nyheterna om Jesus Kristus till Sverige. Vi har haft en underbar första timma tillsammans med Ingvar Holmberg. Men nu har jag två nya gäster i studion. Och det är Håkan Hansson och Marita Hansson. Välkomna. Tack, tack. Var kommer ni ifrån direkt just nu här? Ja, just nu kommer vi ifrån Laxå. Men vi är pastorer där i två församlingar. En i Bergkyrkan i Laxå och Tallstigskyrkan i Finnerödja. Mm. Ja, pastorer i två församlingar. Mm. Räcker det inte med en? Ja, vi tyckte ju det. Men, nej, men det var så här att de här församlingarna sökte ett pastorsteam. Finnerödja är ju en liten mindre församling och Bergkyrkan är heller inte så stort. Men de gick ihop och sökte ett pastorsteam gemensamt då. Så vi egentligen är vi ju anställda i Bergkyrkan och så köper Tallstigskyrkan in 40% av våra tjänster. Så vi har 60% var då. Så, ja. Och det funkar jättebra. Ja. Och ni får tjäna tillsammans som ett äkta par. Ja. Hur är det? Ja, men det vi innan hade vi också, det har ju varit församlingsledare tidigare, men inte jobbat som pastorer. Tillsammans och var anställda. Men vi hann ju vara i Israel ett år och jobba som föreståndare på ett hotell. Mm. Så där fick vi liksom förbereda oss och jobba tillsammans som pastorer kan man säga. Mm. Mm. Mm.
Så om vi backar tillbaka lite bandet här nu. Ni är pastorspar i Laxå. Över två församlingar. Men var började någonstans? Hur kom ni till tro på Jesus Kristus? Om vi börjar med Håkan här. Ja, jag är ju född och uppvuxen i Norrland. Och jag blev kristen när jag var 25. Jag har ju, vad ska man säga, min bakgrund är ju idrottsrörelse. Jag var ju både hockey och fotbollsnörd, eller vad säga. Så mitt mål i livet var ju att bli fotbolls- eller hockeyproffs. Och det var liksom inte så nog om vilket av dem. Huvudsaken att jag blev proffs i någon av idrotterna. Men ganska tidigt så kände jag ändå att jag hade en kallelse på mitt liv. Jag hade gått i söndagsskolan när man var 5-6 år gammal. Och min farfar och farmor var äldste i pingstförsamlingen. Och sen blev mina föräldrar blev väl kristna när jag gick i mellanstadiet. Men jag hade ändå aldrig riktigt, jag hade aldrig kommit in i kyrkan så, utan jag var ju idrottskille. Men ja, i 25-årsåldern, eller 20-årsåldern, drygt 20, så började Gud ändå söka mig. Och jag visste att jag hade en kallelse innan jag tog emot Jesus. Och det gjorde att brottningskampen blev så mycket större. För att jag visste den dagen jag säger ja till Jesus, ja, då blir ju allting blir totalt annorlunda. Jag måste, liksom, i och med att jag har en kallelse, så blir ju steget så stort. Jag kan inte fortsätta att leva så som jag lever nu. Så jag sa, nej Gud, det här är ingenting för mig, utan jag väntar tills jag fyller 50. Det var liksom så jag sa till Gud. Men när jag var 25 så fick jag kapitulera. Det var liksom 25 år tidigare än jag hade tänkt. Men ja, det gick bra. Det också. Hur kan de som tittar idag känna igen sig på just det här att när Gud söker någon? Hur upplevde du det när att Gud sökte dig? Ja, det var mera en känsla som jag aldrig kom ifrån. Jag fick till lämna den och jag har ju alltid haft en tro att Gud finns. Även om jag inte har tagit honom på allvar, så har Gud ändå varit ganska naturlig för mig. Att han måste finnas. Men jag har liksom aldrig velat ha med honom att göra i den tiden. Utan jag hade ju annat som jag tyckte var roligare då. Men det var mera, det var en inre känsla som jag aldrig blev av med. Och det var faktiskt så att jag till och med försökte lära mig spela gitarr innan jag blev kristen. För att jag visste att när jag hade en kallelse så skulle man ju behöva. Jag hade ju sett att predikanter då skulle ju spela gitarr och predika. Så liksom, det var den bilden jag hade. Så jag började faktiskt att spela och öva gitarr innan jag blev frälst. Bara för att, ja, det var liksom så man skulle göra. Du tränar för din framtida tjänst. Ja, och sen så spelade jag aldrig sen. Men det var liksom det jag, den bilden jag hade. Ja, så på ett sätt så hade jag redan gett in i den här känslan. Fast jag hade sagt 50 som slutmålet. Men ja, det vet. Det är ju som, det blir aldrig som man har tänkt. Men det blir som Gud har tänkt. Ja, precis. Ja. Så du gensvarade då på den här, där du upplevde att Gud sökte dig. Ja. Hur förändrades ditt liv när du gensvarade på detta? Ja, alltså, vad ska man säga, det går ju, jag hade ju läst mycket, jag hade hört predikningar och jag var på gudstjänst och sådär. Men det går ju aldrig att förklara vad som händer när Jesus flyttar in i ens hjärta. Det vart en sån enorm förändring, för att för mig var det som en stor börda bara lyftes av mina axlar också. Och det var som ett ljus kom in i mitt liv, och det blev något helt annat på insidan. Och jag som höll på med idrott och spelade fotboll, plötsligt så förlorade jag all aggressivitet. Jag blev ju en sämre idrottare. Bara det gjorde att jag var tvungen att sluta. För att den här aggressiviteten jag hade i idrotten, den bara försvann. Och var det någon som sparkade omkull mig, ja, det gjorde ju ingenting. Det blev jättekonstigt. Liksom, jag sprang omkring med en glädje där man förut hade en aggressivitet när man höll på med sina hockey- och fotbollsmatcher. Mm. Ja. Så det var bara att lägga ner den biten. Hur var det precis när du
kanske inte just precis du sa ja till Jesus, men kände du som att det var mer ett beslut ifrån ditt hjärta, eller var det mer ett intellektuellt beslut? Nej, det var, ja, alltså, det var nog både, egentligen hade jag en stor längtan, men jag hade också en stor fruktan för vad människor skulle säga och tycka och tänka, och det sammanhanget där jag växte upp, det fanns ju ingen i min ålder som var kristen. Alla var ju liksom 70 plus, och så kom jag då 20-25 år. Och det var ju det var ju nästan skämmigt att vara en kristen. Och så det var ju den biten som var den största liksom mardrömmen eller brottningskampen för mig. För jag visste ju vad som var rätt och fel. Jag visste ju att Gud fanns. Jag visste att Jesus älskade mig. Jag visste att jag behövde säga ja till honom, men det var så stor den här fruktan vad människor skulle säga och tycka och tänka. Det var den som var det största hindret egentligen. Mm. Marita, hur var det för dig? Ja, lite, ja, inte som Håkans, det var på mitt sätt. Men min mamma blev frälst när jag var 10 år. Och jag fick höra budskapet om Jesus. Det hade ju inte jag gjort tidigare. Jag tror att jag hade ändå gått i söndagsskola, men ja, det var ingenting som man hade i hemmet. Och sen helt plötsligt så kommer det. Och man liksom får höra det där. Och ja, tänkte väl inte så mycket kanske på det då. Utan vi hade nog en uppväxt som var mycket oro i våran familj då. Så jag tror att mamma liksom, hon var sökt av Gud kan man säga. Och det blev till räddning för mig också. Så ja, jag tror att jag bara tog emot Gud. Han bara flyttade in i mig. Jag hade liksom ingen inbjudan. Det hände någonting, för jag hade mycket ångest som barn på grund av det är vårat liv, det som levdes runt omkring. Olika trauman. Ja, fast sen är det inte kanske trauma och vad som är van. När man är barn så kan saker och ting upplevas som svårare än som vuxen när du ser. Men ett barn kanske har svårt att bearbeta uppväxten. Och ja, så för mig var det mycket oro och jag mådde inget bra. Och sen så flyttade Gud bara in i mig. Jag fick möta han på ett fantastiskt sätt. Och jag visste ju att det var han. Och ångest och sömnproblem och fruktan och det som jag hade, det var bara borta en dag. Och jag vart så förälskad i Gud. Så det här tog ju jag med mig till skolan. Och jag var ju inte tyst. Hur gammal var du? Då var jag 10 år. Så då skrev jag att Gud är kärleken på vad jag än kunde komma åt kanske. Så. Man hade träslöjd och man ludde i någonting. Gjorde jag hjärtan och så skrev jag Gud är kärleken. För jag fick ju verkligen möta det där då. Så jag fick ju också möta motståndet där. Men jag kunde inte vara tyst. Någonting hade hänt. Ja. Och det intressanta är ju då när man hör på båda er att man kan möta Gud på olika sätt. Hur upplever ni det i ert arbete idag i era församlingar? Är det lika där? Att människor möter Gud på olika sätt? Att de tar emot Gud på olika sätt? Men så är det ju. Det beror ju ofta på vad har jag liksom för relation med Gud och hur öppen är jag i, hur är jag med mat, jag med ordet, och lever jag liksom nära Gud och så. Man kan märka det i människor också, det här med de som, ja, sen kan det ju vara andra saker som man sliter med, som det kanske behövs helande in i någonting för att kunna också ta emot, men det är där vi får vara med, liksom vara för kanaler för Guds ord i undervisningen, med öppna upp ordet. Så det känner jag, det brinner jag för. För
förlåtelsen och Guds kärlek och nåd som finns. Mm. Det är fantastiskt. Här är två människor från två olika bakgrunder. Mm. Två olika platser i det här landet. Och Gud möter er på två olika sätt. Mm. Och sen följer han samman många år senare. Mm. Och jag vet inte om ni upplevde redan tidigt. Ja, du upplevde tidigt att Gud hade en tanke för ditt liv. Mm. Hur var det för dig, Marita? Upplevde du lika? Nej, så var det ju inte. Utan jag levde nog mitt liv, mitt egna liv, så som jag ville. Och när jag var 38 år först, då kom jag in på rätt kön, kan man säga. Och då träffade jag också Håkan. Mm. Och där hände det någonting i våra liv. Mm. Mm. Det var som saker och ting bara föll på plats. Mm. Det stämde på något sätt. Ja. Och nu känner ni Gud tillsammans. Mm. Mm. Så spännande. Vi ska fortsätta det här samtalet. Men innan vi gör det så ska vi gå till en lovsång. Så gå ingenstans. Utan vi är strax tillbaka med Håkan och Marita. Och deras berättelse. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige och vi sänder ikväll ifrån Norrköping ifrån vår nya studio. Och vi är så glada och tacksamma för det. Just nu så har jag två härliga gäster med mig och det är Håkan och Marita Hansson. Och vi har precis fått höra hur ni blev frälsta och kom till tro och hur Gud har fört er samman. Ni har varit frälsta på två lite olika sätt. Hur jobbar ni idag med att förmedla det glada budskapet? Ska du vilja ta det? Vad är det? Ja, alltså nu är vi ju i två mindre församlingar som är lite äldre. Och vi kom ju dit i en pandemitid där allting var nedstängt. Så när vi kom dit och började så var det ju egentligen att försöka lära känna församlingen, bygga relationer och så. Och sen så nu, senaste tiden har vi jobbat en del med Alfa bara för att försöka nå ut. Men också genom våra Facebook, alltså vi sänder gudstjänster via Facebook. Och det är ju trots allt ganska många som går in och tittar. Vi har ju fler som tittar via Facebook än som är närvarande på gudstjänsten. Om det är bra eller dåligt, det vet jag inte. Men vi når i alla fall utåt. Det gör vi på det sättet. Använda sociala medier på den nivå vi klarar av. Så det är ju en bra början, tycker jag. Mm. Ja, det är gott i många församlingar då, som liksom kompletterar sin gudstjänstliv med just sociala medier. Man sänder på YouTube och man sänder på Facebook. Och det är väl någonting som har kommit ur pandemiperioden egentligen, där många kyrkor inte kunde ha möten som vanligt. Men hur ser era församlingar ut om jag skulle komma och besöka nu här i Laxå? Ja. Vad är det jag får möta där? Du får ju möta en traditionell församling. Ser väl ut som många församlingar på mindre platser. Ganska hög medelålder. Tyvärr så som det ser ut på många platser är ju att det saknas ju någon generation. Alltså vi har ju kanske inte så mycket barn, inte så mycket ungdomar, utan det är ju de äldre. Och det är ju där man måste börja jobba och kanske tänka lite nytt. Hur kan vi nå dem? Hur kan vi vilket sätt passar för att nå de yngre? Och det är kanske inte de traditionella sätten med traktater eller konserter, utan man kanske, jag tror att man måste bygga relationer med dem man vill nå. Inte bara, nu har vi via Facebook och så, men jag tror inte ungdomar går in och tittar på våra Facebook-sändningar, utan de måste vi nå på ett annat sätt. Och de som är unga vuxna, de kanske inte heller går in och tittar på våra Facebook-sändningar, utan de får vi också nå på ett annat sätt. Men det jag tror, det är ju att vi måste få igång hela kroppen. Vi som pastorer är ju inte satta att vinna alla, utan vi är ju satta som att utrusta Guds Kristi kropp
till tjänst så att de kan utföra det de är kallade till. För det är inte bara vi pastorer som är kallade, utan hela Kristi kropp har ju en kallelse att nå ut med evangeliet. Så det är ju där, jag tror att vi, alltså våran styrka är ju att försöka få igång alla lemmar. Ja, på platsen där vi bor är det många asylsökande. Så det känner jag att det är liksom en mission i sig att nå dem. Och vi har svenska för invandrare, en grupp i veckan som vi träffas. Och där kan det komma allt ifrån 5 till 15 personer. Vi pratar ju inte om evangeliet, men de vet att det är en kyrka. Och de vet ju också såklart att ja, man är pastor och så. Så det kan ju också öppna upp för goda samtal. Jag har haft en liten bibelstudiegrupp med några asylsökande som frågar efter det. Och det har känts fantastiskt att kunna ha det. Så jag tänker att det är de vi har där vi bor just nu. Och det är liksom, där är också behovet stort. Att de känner sig välkomna, att man tar emot dem och bygger relationer. Ja, för jag tänker liksom, vi vet inte när de, om de ens kan få stanna kvar. Kan de få möta Gud på djupet och sen kanske de är tvungna att komma tillbaka till sina hemländer och så kanske de får komma med ett evangelium. Tänk att liksom bara få ge evangeliet när de kommer. Att vi får förmedla Jesus på plats. Och så blir de liksom utsända, även fast de kanske inte går med i församlingen. Men jag tänker att det är jätteviktigt för oss att ta hand om dem. De är också sårade och sargade och mycket trauma som de har gått igenom med barn och allting. Men om de får den här kärleken och vi får liksom vara som ljus och visa på Guds kärlek och omsorg om dem, då tänker jag liksom att då får de det här, ja men vad har ni och så. Vi har flera stycken som kommer på gudstjänst och de är inte frälsta. Men de kommer för att de vill ha gemenskap. Känner ni, upplever ni att det är någon typ av skillnad att nå ut till alltså den normala svenska gruppen eller jämfört med nyanlända? Är de mer öppna eller är det mer mottagligt? Hur upplever ni det? Jag tycker att det är mer mottagligt. Det finns en mer naturlighet i att de är ändå sökande. Ja, men det är så. Det har liksom blivit lättare. Jag vet inte varför det känns som att det är lite tufft i det svenska samhället att nå ungdomar. Men det kan vara lättare att nå in i de här asylsökande faktiskt. Många har ju en naturlig gudstro, kanske inte på Jesus, men någon typ av tro har de när de kommer. Och sen så är de ju väldigt sårbara och liksom i en utsatt situation. Så de behöver ju både hjälp och tröst och vägledning. Och sen så får man också förmedla. Man kan ju förmedla evangeliet på många sätt. Inte bara i ord utan också i handling. Och det är ju jätteviktigt. Så att, man liksom, att vi får finnas där och möta deras behov. Jag menar, vi har ju en butik i kyrkan också där vi säljer kläder, second hand kläder för kanske en bråkdel av vad det kostar. För de har ju ofta inga pengar egentligen. Och där får de komma och så får vi liksom förmedla, ja vad ska man säga, både kläder och en bit av evangeliet också, omsorg. Så. Och vi har en loppis också, så det är inte bara kläder utan det finns allt möjligt man kan välja. Men där kommer ju också andra människor, så det är inte bara asylsökande. De vet ju på den lilla platsen där man är, de vet ju vilka vi är. En sak som vi har försökt, eller börjat med nu i Finnröja, det är ju ett litet samhälle med och en liten församling. Och
för att nå ut. För att vi kan ju inte sitta och vänta på att människor ska komma i, ramla in i kyrkan. Så har vi nu, hur ska vi kunna komma ut? Och då har vi liksom gått ut och frågat, vad finns det behov av? Och då fanns det behov av en, de vill ha tipspromenad. Ja men visst, vi kan ordna en tipspromenad. Då, för då skapar vi också kontakter. Och det, jag tror att vi, det är där vi måste börja. Vi kanske inte är så jätteandligt med en tipspromenad. Men, men man får ju kontakter med människor och de ser att vi kanske inte är så farliga eller så tokiga. Och sen så börjar, jag tror att det är ett steg att börja med. Sen så hoppas man att det leder till att de inte bara svarar rätt på frågorna utan att de svarar ja till Jesus. Det är ju liksom det som är meningen, den förlängda meningen med en tipspromenad. Mm. Eller vad man nu ordnar. Men våran tanke var ju att vad kan vi som församling hjälpa den här bygden med? Mm. Inte bara vänta på att människor ska komma in hit och fylla församlingen, utan vad kan vi, hur kan vi påverka bygden? Hur kan vi vara till glädje och välsignelse för den här bygden? Och det gäller samma sak i Laxå också. Hur kan vi vara till välsignelse för den platsen där vi bor? Sök den plats bästa där du bor. Och nu råkar det vara en tipspromenad, men det kan ju liksom vara, det finns ju som... Ja, men det är ändå relationsbyggande. Ja, ja. Det måste ju börja någonstans. Ja, ja. Och det handlar ju om då att bygga en relation. Ja. Och sen precis som du Håkan var inne på där, liksom att det inte bara är predikanter som ska ut och sprida budskapet, utan ni är med och för genom relationerna människor till Kristus på det sättet. Ja, och en tipspromenad är ju ganska enkel att genomföra. Och man kan göra frågor för både vuxna och barn. Och då får man ju med liksom alla åldrar egentligen. Mm. Så, vi har, ja. Så det är andra gången vi har det här nu då. Och med andra gången imorgon. Vilket innebär att vi har ingen gudstjänst i Finnerudja. Det är gudstjänsten. Mm. Det är att man möts tillsammans och den som inte orkar gå kan sitta bara kvar där och vara lite social och så bjuds det på varmkorv med bröd och lite fika och kaffe och saft och så. Vi tror att det är ett jättebra sätt, i alla fall i den platsen. Mm. Mm. Sen har alla sina platser olika sätt att göra det på. Mm. Precis. Jag vet också att ni har varit i Israel under en tid. Mm. Kan ni bara dela lite kort om vad ni gjorde där och hur kom det sig att ni flyttade till Israel? Det är nog bäst att du frågar. Det var Marita som upplevde kallelsen först. Går till dig, Marita. Ja. Nej, men vi var ju där med församlingen och vi skulle... Ja, har en trevlig vecka med församlingen där. Vi kom till Hotel Orit i Netanya i Israel. Och jag tror det var andra dagen där som en av, vad ska vi säga, han som var som guide i den här gruppen bara vände sig till mig när vi var ute och åkte bil. Jag hade varit i Jerusalem. Och så sa han, du Marita, ska inte du ta och söka den här tjänsten som föreståndare på Hotel Orit? Vad menar du? Så jag, ja, men de söker ju föreståndare här. Det skulle du passa som, ungefär. Och jag kände, varför säger han det till mig? Vi är ju massa här som sitter och så vänder han liksom mot mig. Ja, jag tyckte det var, ja men det var väldigt roligt skämt. Men det hände i alla fall någonting här, kan man säga. Och helt tokigt var det ju. Jag berättade ju till Håkan också vilken kommentar vi hade sagt. Och Håkan sa, nej det där blir ju ingenting av. Nej, det är klart att det inte blir. Det funkar inte. Men Gud började tala där i mig. Och jag tänkte det, va? Jag kunde inte förstå hur han ville att vi skulle komma dit helt enkelt. Och det blev så starkt. Så jag gick ju där och dividerade med honom. Den här resan som skulle bli väldigt bra blev ju väldigt konstig. Och jag skulle ju njuta av den här tiden där, men för mig blev det bara massa frågetecken och konstiga känslor. Men det slutade i alla fall med att
Vi sökte faktiskt den här tjänsten på plats där, redan där och då. Så skickar vi in ansökan. Sen får Håkan fortsätta, tror jag. Ja, när Marita berättade att de sökte föreståndare och hade föreslagit Marita, så sa jag aldrig i livet, för jag tyckte inte, jag hade aldrig sett mig jobba utomlands så. Och jag hade ingen längtan heller att jobba i Israel. Alltså Israel är ju ett land man besöker för att liksom, det står Bibeln och hela den bibliska historien. Men jag hade liksom aldrig haft någon kallelse dit. Men när hon hade sagt det där och jag hade sagt aldrig i livet, så ja, så kommer ju inte undan ändå, så Gud talar ju väldigt tydligt och klart både till mig och Israel, eller till Marita där, om Israel under tiden vi var där. Och jag tyckte det var så jobbigt, och jag är ju så här motsträvig, så jag vill ju aldrig svara ja direkt, utan jag liksom försöker komma undan, men ja, jag kom inte undan. Det var liksom, jag såg ju alla hinder, vi har ett hus, vi har familj, och vi har allting där hemma. Och svårigheten är ju sådana, vilka konsekvenser det är att säga ja till Jesus. Det är ytterligare en gång man ska få säga ja. Jag tyckte det räckte när jag liksom tog emot han i mitt liv. För det var den brottningskampen och så. Nu var det ytterligare en brottningskamp som var väldigt jobbig. Men ja, han vann ju en gång till. Ja, nej, men vi tänkte, men vi söker liksom nu. Vi pratar med det här för sådana paret som var redan där. Och ja, vi fick lite tid. Och sitta ner med dem. Och hon uppmuntrade den här kvinnan. Hon heter faktiskt Marita också. Mm. Vad bra. Och, ja. Hon uppmuntrade. Men sök nu. Nu är ni ju ändå här, så kan ni skriva lite att ni har träffat mig. Och så söker ni i alla fall. Och sen så kan ni ju ändra er. Men, ja. Men det var ju så starkt det oss. Och vi tänkte att ja, vi kan ju ändå bara skicka in då. Så har vi gjort det. Sen kan vi ju ändå säga nej sen. Ifall det... Ja, ifall det nu är så att inte att vi bara känner nej, det här går inte. Men vi gjorde det i alla fall, och sen så började ju en kamp som var utav dess like, kan man säga. Det blev ju väldigt tumult med allt vad vi jobbar med, tjänsterna vi var i och familjerna och allt som har med relationer att göra. Det kostade på. Det kostade på. Det gjorde det. Men det är ändå så att Gud talar till oss idag. Och att han leder oss idag in på vägar som han har bestämt för oss. Är det något ni kan understryka? Ja, men det, för oss har det ju varit så här att vi vill ju gå dit Gud leder. Och inte hindra han med de planerna han har för oss. När vi tackade ja, så blev det ju väldigt jobbigt för oss på många sätt. Men det blev också saker som var fantastiskt också. Och även fast det har kostat mycket smärta i det här, så har också Gud gjort fantastiska saker i våra liv. Men vi känner också, vi ifrågasätter inte det han har tänkt, eller ja, utan ja, nej, men för oss har det varit, jag tycker det har varit det viktigaste, att mer följa honom och inte lyssna till människor. Ja. Underbart. Vi förstod ju inte riktigt varför vi skulle dit heller, men en sak som Gud talade om väldigt tydligt, det var ju att han skulle ge oss relationer. Det var kanske inte först och främst hotellet som var viktigt, utan det var relationer med människor i området. Och någonting som jag upplevde också under den resan, när jag satt på ett köpcenter, var att vi skulle vara med och ge Jesus tillbaka till hans folk. Att Jesus är ju inte svensk. Han är ju jude, han kommer ju därifrån. Och det var liksom, våran uppgift är ju att hjälpa dem och få ta emot honom också. Så det var väl det viktigaste, att få relationer och att ge Jesus tillbaka till folket. Underbart. Det har liksom varit en röd tråd det här under kvällens gång, det här att följa Jesus. Att ta emot Jesus först och främst, men att det stannar inte där, utan att han vill också att vi ska följa honom in i det som han
har tänkt för oss. Mm. Och vi ska fortsätta och prata om det när vi kommer tillbaka efter den här sången. Så gå ingen strans, utan var kvar, så är vi strax tillbaka med Håkan och Marita. Välkomna tillbaka till Vision Sverige och vår livesändning ifrån Norrköping. Och jag sitter här med två fantastiska gäster ifrån Laxå. Och det är Håkan och Marita Hansson. Och få lyssna till deras berättelser hur ni kom till tro och vad ni jobbar med idag. Men innan vi går vidare, för att det upplevs som att det varit en röd tråd genom den här kvällens sändning. Och det är just att följa Jesus, att bli Jesu efterföljare. Mm. Och jag vill bara läsa ett ord här som kom till mig här innan om just i Jesu efterföljd. Om du har Bibeln med dig där hemma så kan du ta fram den. Och så kan vi gå till Matteus evangeliet 16 kapitel och vers 24 och 25. Och det står så här: Jesus sa till sina lärjungar, om någon vill följa mig så ska han förneka sig själv och ta sitt kors på sig och följa mig. Och så står det i vers 25, den som vill bevara sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull, han ska vinna det. Och jag vet inte hur ni, kära vänner här, upplever det idag lite grann, men jag kan känna det som att ibland att det kristna livet som vi lever idag och kyrkan, gudstjänsten och allting sånt, att det oftast blir så fokuserat på oss människor. Mm. Att vi på något sätt har glömt bort att kyrka handlar först och främst om Jesus och inte om oss. Jag vet inte, hur upplever ni det? Ja, alltså kyrkan är ju inte en byggnad. Kyrkan är ju Kristi kropp, det är ju människor framför allt. Men det är ju Jesus som är i centrum. Och vi har ju egentligen bara en enda kallelse. Han säger, följ mig. Och jag har ju predikat många gånger om Abraham när han får kallelsen att lämna sin familj och gå till ett land som Gud vill ge honom. Och det är lätt att predika om det, men när man själv ska göra att lämna någonting för att gå in i något annat, det är ju svårare att göra det i praktiken. Men det kan kosta på, men det är ju ändå, det är ju, alltså priset att inte lyda Gud är ju större än att följa honom. För du missar ju så mycket som Gud vill ge dig och vill göra i dig och genom dig. Även om du kanske får lämna vissa saker så får du ju så mycket annat. Framförallt så får du ju en gemenskap med Gud som är kanske det viktigaste. Och då kan de här andra sakerna som man får lämna kanske vara mindre viktiga. Mm. Känner du likadant, Marita, där? Ja, jag har ju jag är ju specialist sjuksköterska inom intensivsjukvård. Och jag jobbar som enhetschef. Man har jobbat med allt det här. Man har fått en hög utbildning och sen så bara lämnar man det för att bli pastor. Det är ju också ett sätt att följa Gud in i det han har tänkt. Och det kan ju tyckas väldigt galet av många. Och jag säger inte att det är fel, man kan känna Gud också på en arbetsplats. Men han har mera lett mig ut ifrån det och in i pastortjänsten. Det hade jag ju inte haft en tanke om. Men jag känner att han har lett mig dit och jag säger ja. I en tid som denna. Mm. Och vi får se hur länge han har tänkt att jag ska vara i det. Det vet jag inte. Men för mig har det ändå varit att vara lydig. Mm. Det som han har kallat mig och Håkan in i alla fall. Och där vi ska vara just nu. Mm. Det är det viktigaste. Lydig säger du. Det är sånt här ord som alla älskar. Eller hur? Lydig. Eller, ja, eller är det ett ord som man inte har en god relation till kanske. Ja, utan att det låter som någonting jobbigt. Men tror ni att det kan handla om i grund och botten en överlåtelse? Mm. Vi fick höra i början här era vittnesbörd. Ni överlät er till Jesus. Mm. Och när vi läste bibelordet här, det låter mer som att man
överlåter sitt liv. Mm. Alltså hela sitt liv. Om man lägger ner sitt eget. Jag vet inte hur ni upplever det, men ibland kan det upplevas så lite idag att, Jesus, han är min vän som jag går till ibland. Mm. Och, jag vet inte, hur upplever ni det? Jo, men det blir ju så att man tar fram Jesus när man behöver det och sen så stoppar man tillbaka honom och gör sina egna grejer. Men som vi har upplevt det så har vi ju inte lämnat saker, utan vi har ju valt honom. Det är ju inte att man lämnar, utan vi väljer ju Jesus, och sen så vart han leder med det får ju han bestämma. Och skulle han säga någonting annat, att jag ska göra någonting, ja, men då gör jag ju det. Även om jag har inte alla svar varför han leder mig att göra just en sak. Och jag behöver inte ha alla svar heller, utan jag följer honom. Och det kan ju låta tokigt, men jag tycker det är roligt. Ibland är det ju jobbigt också, alltså det är ju så. Det är ju inte alltid bekvämt att följa Jesus. Det har ju sitt pris också. Men det handlar ju om att överlåta sin vilja till en annan person. Och till någon som vet bättre. Vad ligger på era hjärtan idag? Är det något budskap som ni bara känner just nu att Gud har lagt på era hjärtan som ni vill lyfta fram här idag? Ja, egentligen är det ju många, många saker, men en speciell bit, och det är ju Israel kan man ju säga. Vi blev ju brännmärkta när vi kom dit i hjärtat, verkligen, att Gud var så angelägen. Israel i våra hjärtan, det är liksom det vi fick, vi hade inte det förut. Men det blev att Gud är angelägen om att vi ska lyfta Israel, vi ska lyfta hans folk. Och nu får vi ju känna Gud som pastorer. Det är viktigt för oss att be för landet. Och vara som ställa upp, vad säger man, döttrar över, väktare över muren liksom, för det landet. Och det brinner i mig väldigt mycket i alla fall. Och jag känner att jag tror att Gud ville att vi skulle vakna upp just till den delen. Det är kanske inte alla som har det, men han gav det till oss och han var angelägen om det, och jag känner en sån glädje över det. Det känns som att han gav mig det finaste han ville ge, förutom Jesus, så här har du en gåva, be för mitt land, be för mitt folk, och så lägga ner den där kärleken till Israel. Det är inte så att vi måste ha tvålar och olja och allting ska komma från Israel och så. Inte det, utan det är den här kallelsen i det, kärleken, och förstå helheten, sambandet till Israel, Guds utvalda folk också. Den är stark. Och det har han lagt ner i oss också. Jag vet ju att Håkan, jag känner ju dig sedan många år tillbaka i tiden. Jag kan ju berätta det för er kära tittare att förr i tiden då ägde Håkan en gammal Opel som han ofta hade problem med. Och då brukar han ringa till mig och säga: Henrik, jag har problem med min Opel. Kan du komma och lägga händerna på den praktiskt taget och för att fixa den? Och det gjorde jag naturligtvis. Vi ska ju hjälpa och stötta varandra, eller hur? Men jag vet också att Håkan, du brinner mycket för den helige ande. Hans närvaro och du brinner för vision. Och du har till och med skrivit en bok om det. Kan du inte bara kort nämna någonting om det? Ja, jag vet inte om det syns, men den ser ut så här i alla fall, och den finns på Arn Media. Jag fick den här faktiskt av Gud i en dröm. Så fick jag den. Det handlar om hur Gud talar genom drömmar, syner, visioner och Bibeln också. Han talar ju på många sätt. Så det här är enkel bok som jag tror egentligen vem som helst kan läsa och ha behållning av. Och jag tror ju att egentligen, det finns många människor som har hört Gud tala, men det finns många kristna som kanske aldrig upplevt att de hört Gud tala också.
Och jag brinner ju egentligen, apropå obelastat, att hitta människor, att människor ska hitta sin gåva. Mm. Jag hade ingen gåva att fixa med den här bilen, men det hade ju du. Och det finns så många människor som har gåvor som ligger latenta och som aldrig kommer i användning, både andliga gåvor och naturliga gåvor. Och jag tror att det brinner också i mig att liksom väcka upp det här som ligger i människor. Och det är aldrig för sent också. Det är också ett budskap som vi vill egentligen förmedla idag. Vi har varit med många gånger där vi har varit uträknade, vi har gett upp. Vi har liksom, ja men nu kan Gud aldrig använda oss igen. Men ändå så Gud är ju så god. Han upprättar, han sätter in oss i nya sammanhang. Och så blåser han liv i gåvor som man trodde att man hade förlorat. Och man kanske till och med upptäcker att det finns gåvor som jag inte ens visste om att jag hade. Så Gud är ju så god och det är aldrig för sent att söka honom. Jag känner som att jag kommer in i min bästa ålder egentligen nu, fast jag är 25 plus. Så har jag kommit in i min bästa tid och är så glad och tacksam över att jag... Alltså jag har ju alltid tjänat här, men de senaste 4-5 åren har vi verkligen släppt tyglarna till Gud. Och nu får han styra och det kan ju vara jättejobbigt och det är obekvämt. Men samtidigt så det finns en sån glädje i det också. Mm. För nu handlar det inte om mig, det handlar inte om Marita, det handlar om honom. Mm. Och den här boken handlar inte om mig, utan det handlar ju egentligen... Det enda jag vill med den här boken är ju egentligen att människor ska upptäcka att Gud kan tala till honom, eller till dem. Och när människor för första gången får höra hans röst, det är ju någonting fantastiskt. Mm. För det är så livsförvandlande när man får höra Gud tala till en personligen. Och det finns ingenting som slår det. Mm. Sen kan det vara jobbigt ibland, kan ju säga jobbiga saker. Mm. Men när första gången han talade, som när Jesus döptes. Vad var det han fick höra? Mm. Detta är min älskade son. Mm. Och det kan ju du också få höra idag. Och detta är min älskade dotter. Mm. Det finns ingen viktigare att få höra än att man är älskad. Att du är älskad av den levande guden. Mm. Något annat finns. Liksom, har du fått höra det så då räcker det. Jag vill säga. Mm. Nej, men det är ju liksom det som är det viktigaste. Mm. Mm. Och när du har fått höra hans kärleksspråk och när han har talat till dig. Då kan du också vara redo att följa honom. Mm. Men det är först när du vet att du är älskad av en person som vet allt om dig. Och ändå älskar dig. Då kan man faktiskt lägga sitt liv i hans hand och följa honom också. Mm. Så det brinner i mig, liksom det här med att upptäcka gåvor, upptäcka hans röst. Mm. Och lära sig att vara lyhörd för den helige ande. Mm. För när man kommer in i den dimensionen, då förändras allt. Mm. En liten kontrafråga här, när du kom in på den helige ande. Mm. Hur tycker du att den helige ande är mottagen i Sverige idag utifrån din kontext, hur du jobbar? Ja, alltså det är lite olika. Många är ju väldigt rädda, det får ju inte hända så mycket. Och det kan ju vara, alltså dels finns det ju, det begås ju misstag i och sådär, men jag tror att det finns många misstag, men ett misstag är att man tror att om den helige ande kommer då ska det vara högljutt och det ska vara skrik. Mm. Och det kan ju vara så. Det kan ju vara den helige ande när det låter mycket. Men det kan lika gärna vara den helige ande när det är väldigt tyst och lugnt. Mm. Och det är bara en stilla susning. Och han får tala till det väldigt tyst. Men samtidigt så kan han ju komma med kraft också som skakar om det. Och det, jag tror att det finns så mycket okunskap i svenska församlingar. Och det är också någonting som brinner. Liksom. Mm. Det som ligger i våra hjärtan är ju mycket undervisning. Att få lära församlingar, träna dem och undervisa dem så att Gud kan göra sitt jobb. Mm. Och så får vi kliva åt sidan och så får Gud göra jobbet. För han är ju så mycket bättre på att göra det. Han är ju den. Och det är liksom när man kommer till den insikten att det inte är genom någon människans kraft. Det är inte genom mig. Nej. Hur duktig jag är, utan det är genom hans ande det ska ske. Nej, men det handlar ju inte om oss, det handlar om honom. Precis.
Men då måste han få vara i centrum. Amen. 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 Så kul att få ha er här hos oss ikväll på Vision Sverige här i Norrköping. Mm. Jag vet att ni haft en ganska lång dag, både igår och idag. Mm. Och att ni ska åka tillbaka till Laxå, här mitt ute i skogen. Men det är väldigt fint i Laxå, vacker natur och sjöar. Men tack så mycket för att ni vill vara med och dela vad som finns på era hjärtan. Mm. Och Gud välsignelse över er och det som Gud har för er. Mm. Tack detsamma. Vi ska gå vidare här med en lovsång innan vi bjuder in kvällens sista gäst. Så gå ingenstans utan var kvar. Så syns vi strax igen. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige live ifrån våra nya studio i Norrköping. Och det här har varit en underbar kväll. Men vi har en liten stund kvar. Så gå ingenstans, för vi har vår sista gäst för kvällen med oss. Och det är Stig Junius. Och Stig Junius är inte helt obekant för mig eftersom det är min pappa, det är min jordiske far, och det är en glädje att få ha med dig i studion här ikväll. Jättekul att vara här. Vi hade ju Ingvar Holmberg första timmen med oss, och jag tycker det är så gott att få lyfta fram våra fäder, våra andliga fäder, att det är ingen bortglömd generation, utan det är en viktig generation för dagens generation. Att få ha andliga fäder som har gått före oss och har vuxit i sin tro och hållit ut år efter år efter år i sin relation med Jesus. Så vi hörde också det starka vittnesbördet från Ingvar här förut om sin son. Hur genom allt, ändå genom det här tragiska som familjen fick uppleva, så lämnar de inte Gud. De kom inte bort ifrån Jesus, utan de kände Jesu närvaro och de kan vara med och vittna om det in till kommande generationer. Så andliga fäder är någonting som vi ska värna om, och de är viktiga för oss. Och du är viktig för mig. Du är en andlig, inte bara min jordiska pappa, men du är också en andlig pappa för mig. Och jag har berättat för tittarna vid tidigare tillfällen hur jag blir frälst. Och det var just på grund av att jag såg Jesus i dig och i mamma. Hur ni, att han var precis som vi läste här i bibelordet som sa att ni var Jesu efterföljare. Mm. Och det tog tag i mig i en tidig ålder, och det har liksom följt mig i hela livet. Och jag ser fortfarande det i dig. Underbart. Ja. Så bara inför våra tittare lite grann, vem är Stig Junius? Ja, jag kommer ju från en gård egentligen, och växte upp ute på något som heter Juna. Vårt namn kommer ju från det. Juna Es betyder ju son av Juna. Och mamma var baptist, så hon var ju väldigt aktiv i baptistkyrkan. Vi gick ju där som ungdomar då. Och var med i juniorerna och scouting och såna här saker. Men så var att vi var ju väldigt mycket inte musik. Min mor var ju gitarrpedagog då, så vi lärde oss att spela som väldigt unga. Och det var ju mitt stora intresse. Håkan som var här nyss, han hade hockey och sport. Jag hade musik då. Så vi startade ju band väldigt tidigt. Och jag var ju med och spelade även ute så där när jag var 14 år. Min bror Björn var sångare och jag spelade kompgitarr och... Sen startade vi andra band på olika sätt. Och på det sättet var det då under många, många år. Men samma gång så fanns det där inom en med Gud på något sätt. Jag vet när vi hade diskussioner i bandet så försvarade jag alltid Gud. Och stod upp för honom då. Och sen fick jag reda långt tidigare då att de kallade alltid mig bakom min rygg. Det fick jag bara några år sedan, att de kallade mig alltid för prästen. Så det måste ju varit någonting över mig då. Som de kände att det fanns något med Gud om. Mm. Och åren gick och musiken, det tar ju, man skulle öva, man skulle spela. Och det tog väldigt mycket tid då. Men så var det så här att jag gick ju bara 7 år i skolan. Och sen då så, de andra gick ju 9 år, de som kom några år efter. Och så gick jag på Vadstena folkhögskola. Och läste in 9G som det hette på den tiden då. Och då var det så att på andra året så skulle vi åka på en skolresa. Då
vill jag åka till England då, och några till då. Men skolan beslutade för att vi ska åka till Berlin. Och det var jätteintressant, men för att efter kriget man såg allt som hade hänt där. Och. Men så var det så här att vi var några stycken som var på att lära, kan vi inte ordna en Englandsresa? Så de gjorde det. 1966 så åkte vi till England på sommaren efter skolan av skolavslutningen då. Och det visste inte vi när vi kom dit, och så var det på något som hette Elim Bible College. Mm-hmm. Det var alltså en pingst, det är ju en pingstlinje i pingströrelse i England, och de har den där collegeet då. Och det var missionärer som skulle åka ut till främmande land, och vi kom ju dit då. Vi grabbar där, jag som hade med popmusik, vi skulle gå på Carnaby Street. Men då var Billy Graham i London. Och de hade ju en stadion där det världsmästerskapet i boxen hade varit tidigare. Och där var vi på möten då. Och det talade enormt till mig. Längst fram hade de gjort plats för alla som bodde på gatan. Och hade en kör på 1200 sångare som sjöng. Och det var något helt otroligt. Så det verkligen berörde mitt hjärta. Så när jag kom hem så åkte jag in i lumpen. Jag bara går på här. Ja, varsågod. Så åkte jag in i lumpen, och när jag muckade jag kommer hem, så säger mamma det att ja, jag har fixat en plats på en folkhögskola åt dig för att gå tredje år. Jaha, så jag, och du måste börja på måndag. Och då åkte vi till en kristen folkhögskola som ligger i Rimfors, som heter Liljeholms folkhögskola. Och det bodde jag ihop med kristna killar då, och det påverkar mig också. Och sen, ja, tiden gick lite grann, och sen blev ju Kicki. Kristina var ju frälst. Mamma tog med henne på möte i Pingstkyrkan. Så blev hon frälst. Och sen kom Levi Petrus dit och predikade. Och jag hade ju, när jag gick dit, så sa jag, två klasskompisar var frälsta och stod och sjöng med i sångarna. Så jag började gå dit varje söndag och lyssna. Och sen var det en söndagkväll och jag, Gud sökte mig något enormt. Och jag jobbade med jordbruk då, och satt på traktoren. Och jag hade en psalm 25 som jag citerade, och att tänk inte på mina ungdomssynder och det. Och då gick jag en söndag kväll till Pingstkyrkan, och då gav mig en inbjudan. Jag satt som sten, limmad i bänken, men då var det en kille som hette Åke Sternegård. Som kom ner och sa, Stig, ska inte du stanna ikväll? Jo, då vart jag frälst. Och det har varit en väldig förvandling i mitt liv, det måste jag säga. Vi fick ju höra både här Marita och Håkan tidigare. De upplevde att Gud sökte dem. Hur upplevde du just den? För det är ju så olika. Ja, jag upplevde det, men väldigt, väldigt starkt. Jag bad ju varenda dag. Jag har lärt mig som barn. Och det gjorde att jag bad alltid på kvällen när jag la mig och sova. Och även när jag var på skolan och bodde ihop med andra, då tog jag täcket över och bad till Gud. För det var så naturligt för mig då. Och jag trodde väl kanske att jag var kristen på ett sätt då. För jag trodde på Gud och bad till honom. Men jag var ju inte frälst. Men när jag då blev frälst, så då var det då. Ja, man märker ju inte själv först kanske. Men jag såg tillbaka efter 6 månader. Så vilken förändring har varit i mitt liv. Jag var ju fruktansvärt hetlevrad när jag var yngre. Och jag hade ju konflikter med min chef varenda dag, mer eller mindre. Och Gud gav mig en bild av det. Han sa att du får 4000 liter bensin, kan du stoppa det i bilen och köra jorden runt. Men du kan också sätta till en tändsticka och bränna upp allt på en gång. Det är det du gör när du blir arg. Okej. Okay. Så det började ske en förändring då. Ja. Jag såg det. Men du såg alltså en klar förändring, du hörde hur, alltså du upplevde att Gud sökte dig och absolut. Du svarade ja, och du, som du sa, att du kunde se en förändring under tiden efter. Det gjorde jag verkligen. Och sen, hur var det sen då, när, för du har ju agerat som pastor under många år och predikant, hur upplevde du att du fick en kallelse just till detta? Ja, det var så där att plötsligt då så kom det en anmälan, jag har varit frälst kanske 10 månader till om att gå till på bibelskolan i Philadelphia-kyrkan i Stockholm. Jag vet fortfarande inte vem som beställde den till min adress. Jag har aldrig fått reda på. Men jag kände att jag skulle ansöka om att gå på bibelskolan i Stockholm. Så jag skickade in det där och hoppas att jag skulle bli antagen. Det var väl alla som sökte, så jag tänker mig. Men jag fick ett välkomnande att komma på bibelskolan. Så åkte dit och var i Stockholm en hel månad då. Och det var väldigt intressant, för att jag var ju så nyfrälst.
Och då stod Elon Svanell och hälsade på alla studenterna som kom. Och då så sa han att vi ska ha 10 grupper som åker ut och har möten. Och sa han att en av gruppledarna ska vara Stig Junius. Och jag var ju i chock. För jag hade ju aldrig vittnat och predikat eller talat. Jag hade ju sjungit i band i många år. Men det var ju en annan sak för något på det. Men det blev att jag valde ut folk som hade varit, som var evangelister. Så jag skapade team då. Så jag åkte runt i hela Stockholm och hade möten en hel månad då. Och sen när jag kom hem så kom evangelisten Ingrid Rydén eller Ingrid Bjärnesjö och sa att jag känner att du ska, Gud har kallats på ett liv. Och jag kunde inte förneka det, jag hade det. För när jag gick på folkhögskolan så tänkte jag ett tag att bli präst. Så jag hade varit en ansökningshandlingar till Fjällstedtska skolan. Men det blev inte så. Men i alla fall, då pratade de i kyrkan och så fick jag komma in och bli som ungdomsarbetare under ett år då. Och sen reste jag med två kompisar, Dag Alexandersson och Nils-Erik Dahlgren och sån Salings grabb, han spelade bas, vi spelade lite gitarr och bas. Åkte runt, hade möten i församlingen som inte hade någon pastor. Sen var jag då kallad till församlingen i Mjölby. Det kan ha varit 1974. Hur gammal var jag då? 2 bast. Ja. Så länge sedan är det. Ja. I alla fall då så, när jag började då i församlingen så bad jag till Gud och sa så, vad ska jag göra? Jag vet ju ingenting. Jag har givetvis växt upp med, mamma var ju kristen och mormor var ju kristen. Min morbror var missionär på Nya Guinea, så det fanns ju kristet i familjen. Men jag låg bara till Gud om, vad ska jag göra? Och sa han, dina 2 bästa vänner är mitt ord och bön. Fokusera på det så kommer du ha framgång. Jag kan säga det jag har gjort. I alla de här åren fokusera på undervisa Guds ord och be med människor. Och jag har jag har alltid det här att jag ska finnas 3 saker i varje möte. Du ska göra tjänst inför Gud genom att lovsjunga honom. Du gör tjänst inför världen genom att predika Guds ord. Och du gör tjänst inför individen genom att be för människor och bekänna människor när de kommer där. För att det kan ju vara att en människa har fått en diagnos, en cancerdiagnos, och ingen vet någonting och de sitter där. Det ska alltid vara en möjlighet att komma fram och få förbön. Och så jag har alltid haft det i också då. Undervisa, bedja och bekänna. Underbart. Ja. Om vi går till det här bibelordet här som vi läste förut om att följa Jesus och bli hans efterföljare. Hur har du applicerat det på ditt liv? Ja, det är ju det stora ämnet. Det här att vi ska, många söker ju, man tittar på den och man tittar på den och tittar på honom och tittar på den här predikanten och den här kände evangelisten. Men det är ju Jesus vi ska titta på. Det är ju han som är vårt föredöme. Och vi ska ju bli, vi ska se det som så att jag kan vara den enda Jesus som en människa möter. För jag ska ju vara en avbild av honom. Förstår du vad jag menar det? Och det är det jag tror vi har missat lite grann i kristenheten ibland. Vi bara fokuserar på så många andra saker. Men det viktiga är ju att vi fokuserar på Jesus. Och lär känna honom. Därför att han sa ju att det är bra för att jag går bort. Därför att då ska ni få hjälparen, den helige ande. Och genom att när vi börjar fokusera på Jesus och följa honom och bli en avbild av honom.